Båten, skracka, skracka lite då båten, för ett skrack. Hallå? Nej, jag kommer 10. Du ska nej, inte någonting din dum. Han kommer om 10 minuter. Nej, men 10 sekunder. Nej, det är ju fan vad hög du blev. Han kanske blazar. Ja. Blazar med min röv då, om du törs. Kör in ett sugrör och använd det som en joint om du törs. Eller är du pussy? Kan över. Jävlar, varför laggar jag satan? Vet inte om det är POE eller om det bara är mitt nät. Stänger av lite men grejer. Men annullar då din pussy. Annullar och... Jag kan knulla dig om du vill. Vad fan var det där? Ja, båten. Förklara vad det var för någonting du skrackade in. Ska inte han vara med sin jävla... Men han är ju i Sverige som en dum hora och norsken är i Norskland som en norsk berg. Så han skulle väl... Det var väl senare. Då var det inte det typ första till femte. Ja, så. Där hör du. Till och med Norge har ju bättre Norge-koll än vad du har. Han är ju norsk. Han är fan halvnorsk nu. Eller? Men vill du ha en crest of Pirangius? Jag kan pissa på din Pirangius. Men gör det då. Oh, Babbels har ju item som faktiskt inte var det sämsta jag har sett. Beror på vad han mäter dock. Följde recommended. Creeps are about spawn, you fucking idiot! Slå på creeps eller på motståndare? Jag kommer slå på creeps så blir jag jävligt kört. Jag brukar bara slå på motståndare och sen tar man creepsen man får, sen fan ingenting. Ja, men jag tror inte folk vet om man gör det med tanke på att vi alla har hatch. Nej, jag förstår inte varför folk låter det. Ja, man har 4 mer i all stats för att de köper den hatchet. Så länge man har inte den värsta hero matchupen i världen ska man bara ställa sig och right-klicka dem. Och de kan inte right-klicka tillbaka för de kommer torska alla trades. Sen spelar det ingen roll om de har hatchet eller inte, du får mer farm än dem ändå. Oh, jag var nämligen att killa röven. Vad trevligt. Mest TP-skrav. Jägor och puller. Jag är fucking dead! What the fuck?! Nice bro. Ställer de sig och right-klickade dig. Jag är död. Holy shit! Kom i reporter. Nej, han la sin... Prophet la sin grej en gång och jag dog bara. Det är ju 1 miljon damage. Det är enorm. Jag trodde inte han skulle dö. Nej, jag är också död. Jävlar. Jävlar vad damage. Jag försökte att damage tillbaka. Ja, han får ju springa tillbaka i alla fall. Om det hade varit jag som hade dött så hade det varit illa. För då kommer jag aldrig få en connector. Men jag fick frag så jag kommer väl ha den sunt igen. Missing på revenant. Jo, det var han som var... Nej, det var Prophet jag efterbliven. De är samma hjältar inligt mig. Inligt. Och nu är det jag som är norsk. Oj, vi torskar alla lanes. Oj, tråkigt. Vad är det där liksom? Du har ingen backer eller? Jaga! Ajaja. Han gillar att right-klicka. Men, vad är det där? Alltså... Varför trejdar han mot mig? Jo, för du dör också. Holy shit, vad du blir knullad. Åh, nej! Jag måste springa. Hur gör han så mycket damage? Går det bra, grabbar? Nej. De har 7 kills mot oss på 2,5 minut. Nice. Det är bara fortsatt att fira. Då ska vi se. Jag har dött 2 gånger, båten har dött 2 gånger, Norge, William och Midda dött en gång var. Vad gör du, båten? Jag tänkte gå in och slå den där på rabban. Snacka den där för att komponera. 5 sekunder till en stund. Jag är backad, jag hämtar och köper en bil. Nice, använd din grej på mig istället för att... Jag behöver få mina vindar. Jag coolar en fitta i Grums. Ja, du får komma hit. Jag tycker att du dumpar gripsen.
enemy hero missing from. Blir det jobbigt för nu kommer man ha full mana. Här, kom. Nej, då har jag honom på. Men ska, kom man in om annan? Bara, Läser mig inte fortfarande. Jag kan aldrig träffa stund när han har blivit sån less. Har du en Q? Nej. Det borde ha gjort det innan. Nej, det kan inte handla mot det där. Alltså, jag blir literally one-shotad. Jag säger det, kan inte manna mot det där. Du kan inte pulla, få inga XP, få ingenting. När du bara springer in sådär. Men jag var ju dead när jag för du sprang in! Jag sa kan inte manna, sen går du in. Då finns det inte så mycket att göra. Vad bara slå sönder dem. Vadå slå sönder? Du har sett varje gång vi quote-on-quote slå sönder. Vad som händer. Snälla döda mig. Tack. Jag säger det, jag kan inte träffa stun om du inte har en fucking Q när han har boots och jag inte har boots. Då kan vi inte slå sönder, då måste vi ha XP och då får vi XP genom att pulla till exempel, för vi kan inte contesta på lanen för vi blir våldtagna. Kör du ny hjälte, William? Det gör jag. Jag pullar. Kom till mig för connector sen när det inte finns mer XP där. Jag kör alltid nya hjältatrugan och du vet det. Bara kör vi så man lär sig. Ja. Jag blir creep-blockad. What? Han sprang och dog ändå, så det är fine. Jag blev jätte-creep-blockad av creepsen där. Tappade typ en halv sekund, if not more. Alltså, det här är helt löjligt. De har inte auto-attackat mig en enda gång. Kolla på mitt HP. De la upp sin slow båda två på mig. Mm, nämligen min magic armor. Ja, yeah, det är lite oschysst. Enemy hero missing from middle. Där står han också. Du kan döda han, han är ensam där. Nej, vi kan inte döda han för han dödar mig på en halv sekund. Vi kan inte göra någonting mot dem. Inte moment. Jo, jag trodde att han skulle komma där. Jag kan ge dig en HP-pott också. Kom hit då. Kasta sönder den där, jag tror inte att springa med honom. Vårdade han just det, eller vad fan stod han där och runka för? Catman. Han är kvar där, obviously. Och Catman. Nej, jag kan inte döda creepskogen eller? Alla 1-2-p. I have fun done med Badoo alltså. Att han är fucking kvar som en jävla bottjävel är helt beyond me. Hjälten gör så jävla mycket damage och det finns inte. Att han är kvar är så jävla aid! Ja, men jag kan gå på bottrunan när just jag hade den så då går jag... Jag kan fakebacka så kan jag droppa en så bra gank. Ja, jag är den. Vet inte om man la lane ward eller om man bara la ward här i skogen heller. Är de kvar här eller? Han kan bara hoppa unless du får den dead center instantly. De har ward här borta någonstans. Prophet är mid for whatever reason. Jag kan inte deny det. Nej, jag ska. Jag kanske kan träffa en fitta från fåg. Nej, för jag hade den igång, jag drog en båten. Fitta. Världens senaste Astrolabe blir det där gamet. Här är han. Jag har 190 GPM så det går bra. Jag har 260. Ja, och där stod den Drunken Master.
Ja, där har han den. Men tråkigt. Det är en droppet också. Stunna. Ja, chilla. Det är den i deras mid också, nice. Han stod här. Prophet going mid, be careful. Jag kommer inte kunna göra någonting förrän typ när ni är 25, by the way. Nej, inte jag heller. Vänta. Ja. Är ett sun scepter again. Men han är kvar! De hade det förut en minut. Ja, ja. Ska vi köra, ja. 2 sek kan jag köra. Nice. Dryga jävla horungar. En del av damage som har ju typ fyst. Jag försöker någon bättre. De har fucking all damage överhuvudtaget. De har magic, de har fizz, de har allt. Det var bara 5 man här nöst. Åh, få TP här, dada. Jag kommer lite långt därifrån. Ja, Stråman försöker göra någonting. Ja, puss över. Tänkte hålla den bara ifall han försöker. Kom hitta. Nej, jag är död. Jag har ulti dock. Nice. 2 sek kan dubbel B. Får jag bara ut en där alltså. Fucking courier jävel! Sluta vän när man tappar ult! Jag blir så fucking trött på det! Tänk om man hade haft 15 mer armor när allt det där började. Det hade ju varit så jävla mycket bättre. Jag ska köpa en solspel. Måste tanka upp och sen bara gå på setters för vi kommer bli sönderkajter. Jag går middagen till. I don't know, vi har ju levels i alla fall, du och jag. Så länge alla inte våld 4 så bör det vara nog för att carry in i midgame. Magnus kan våld 4. Alla kan våld 4 det här gamet, tro mig. Alltså det är typ ingen idé att stärka för de ja, kommer jag hoppar in i det. Ja, men du dödar dem den istället så stärker du bort dem. Jag kan inte gå in här förrän jag vet att Blacksmith och Revenant är. Och de är där. Jävlar vad det funkar musik. Jävla båten har hittat en ny bästa vän. Jag kan inte höra mig själv men det jävla fittskinnet! Jag mutar allting. Tills den jävla horan är borta. Vad? Jag kan inte höra någonting! Nej, jag är helt okej. Vart är de? Är de på tjong eller vad? Nej, de var nyss 2 av våran skog som fick backa med ett åpen. Eller ja, de stod här. Vi tar en massa turn i allt jag vet. Ja, nu sticker han. Tack, nu kan jag lyssna. Vart var de? Här. Nu? Ja, precis nu stod den här. Någon portar base. Jag vet inte. Backa bara. Let's
Tre stycken bot. Ska de bara springa efter i all evighet? Fucking hatar såna där människor! Hur ska du springa efter? Kan aldrig catcha dem, så jag springer efter. Gud vad smörk jag är. Han är de fyra bot. Ja, efter de har tappat turen, då måste man ju... Mm, jag känner också det. Det är då det som mest optimalt. Kan komma. Ska han stå här? Jag har 15 sekt ulti. Jag har inte mycket, jag har lite strax med en demon. Det kan vara två i mitten. Nej. Här kommer då. Kan de sluta med sånt här? Ah, de är två. Dumma jävla hora. Spara din mana du. Så den här couriern ger mig grupp. Ja, tre stycken bot, fyra stycken, eller var det bara tre? Fyra, fem stycken, nej, fyra stycken. Nice. Trevligt de verkar ha. Verkar gärna vilja rädda det här. Jag har ulti. Så jävla snyggt båten, din dumma hora! Har du alla? Skämt alltså. Sånt jävla skämt! Och han köpte en big pot också. Alltså vi interrupta den genom att gå in i det. Jag vet inte, så länge ni jagar mig så ni är kul va? William, tjena. Ni är så jävla kass! Ni är så fucking dåliga! De är så jävla fucking dret kiss! Fucking soporer! Fucking absolute trash alltså! Kan vi springa och jaga i 40 minuter om vi har tur kan vi ta hans ulti? Åh vad smörta vi är! Tur att vi committar allting till det, oj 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 oj! Ja, snart en fitta. Oj. Var? Du såg inte. Du la en kul. Här kan vi klara den. What a creep. Det nudger ingenting. Det var snart en helm. Jag har helm också så jag knäkar, gå på Scepter next tror jag. Just jag skulle counterwarda den här fittan. Det hade de inte. Ja, så bara du är en fitta där. Fuck, så springer jag. Jag kommer med Magnus, nej Magnus, kom. I... Alltså, du borde vara försiktig. Jag tror dranken kommer från mid. Mycket möjligt. Nej, han är topp. Nej, jag är still. Nej. Har du jaktat dig? Mhm.
försöker. Ja, vi pressurar till 3, forsa glyph, forsa lite rotations, väldigt mycket rotations. Jaha, hon hade ett på. Ni kan skrika som om jag strider. Okej, han blev inte bortbuttad. Han la ner grejer samtidigt. Ja, han hoppade samtidigt som jag kastade. Landade han på mig ändå. Nice. Dumma horor. Ja, midtorn är strax ner. Ja, det är fine. Jag är inte allt för långt från en scepter jag med. Har du den eller? Jävlar vad damage du tar, goddamn. Jag behöver allt igen. Jag springer mot det. Jag har ult. Jag med. Nej, du tog min ulti. Och så går vi inte på deras Varför går vi inte på deras position 2 hjälte istället för fucking trash? Får vi ingen istället? Okej. Okay. Ja, en. Värdelös hjälte. Den enda hjälten som vi behöver få är den vi inte får. Ja, är den Heistrun en DR? Han kom port M och en DR. Nej, han springer den. Han har ingen port. Kan rinna för det. Det gjorde vi. Äckla horungar. Unlucky, you ran 5 about 450 in min fucking pods. Äckla horungar.